Hej, jag heter Lova och jag ska tipsa om den här boken som heter Rädda enhörningen. Och serien heter Magins väktare. Den här boken handlar om typ tre tjejer som är magins väktare. Holly, Lily och Grace. Och de tar tåget Stjärnskott som kan flyga. De tar den till Sagaskogen för att rädda den. Det är en enhörning som springer runt där. Och är arg. Eller typ rädd. Ja, den är rädd. Den har blivit skrämd för något. Och den har tagit bort sin mamma. Jag tyckte den var bra och barnvänlig och spännande. 10 av 10.